Powermorgon med mig Erik. Och mig Frida. Ja, och det är Eriks röda rosor. Vi har Simon med oss också fortfarande. Ja. Ja, snabb recap här. Det är att alltså, du fick du har fått en bild på din Snapchat skickad från din flickvän som uppenbarligen var till någon annan. Det stod att jag önskar att du var här istället för min pojkvän. Ja. Alltså det är så brutalt. I eran säng också. Ja, det är sjukt. Det är vidrigt. Och du låg bredvid också då, antar jag. Ja. Ja. Eller ja, det var det hon skrev i och för sig. Så. Ja. Du, vi tar och ringer upp henne nu så du får hänga kvar och tyst i bakgrunden. Power Morgon presenterar Eriks röda rosor. Hej, det är Lilla. Ja, hejsan, Erik heter jag och ringer från en onlinefirma som heter redroses.com. Hej. Hej, vi håller på att marknadsföra oss just nu i Stockholm genom att ringa upp folk och erbjuda dem en bukett 10 röda rosor att skicka till vem de vill. Kostar det något? Nej, kostar ingenting. Jag kommer inte be om personuppgifter eller någonting och... Efter att du har sagt, gett mig en adress och vart jag ska skicka rosorna så kommer jag att lägga på så behöver du aldrig mer höra från mig. Okej. Okay. Mm. Så, finns det någon du vill skicka till? Ja, jag skulle kunna skicka till Fredrik. Fredrik. Okej. Okay. Mm. Fredrik, har vi något efternamn där? Karlsson. Vad sa du? Karlsson. Fredrik Karlsson. Ja. Och vad säger då din kille Simon om det här? Vi har nämligen honom med på telefonen här också. Tja. Hallå. Hallå. Hej, du är med i Power Morgon på Power 8 Radio. Det här är Eriks röda rosor. Du Fredrik, vem är där i ditt liv? Vem är det jag pratar med egentligen? Erik Myrlund heter jag och Frida Malki. Och din kille. Hej. Hej. Alltså vad är det du håller på med? Varför håller du på med? Frågan är väl vad du håller på med? Hon som för första skickar rosor till någon helt annan snubbe och som... Varför överhuvudtaget sätter du mig i en sån situation? Du har ju satt dig själv i den här situationen, eller hur? Du har ju satt dig själv. Ja, precis. Du har satt dig själv i situationen. Du, alltså... En fråga bara. Har du koll på hur Snapchat fungerar, eller? Vad menar du nu? Ja, vad menar jag nu? Om jag säger till dig... Jag önskar att du var här istället för min pojkvän. Det där är vad vi kallar en tystnad. Ja, den talar ju för sig själv, den där tystnaden. Mm. Är du dum i huvudet? Jag tycker du kan inte hålla på så där. Du kan inte hålla på att ringa in till radion. Det här ska ju vara mellan dig och mig. Nu gör du bara bort dig själv. Ja, fast... inte, alltså du är ju rätt patetisk. Men det är du själv som har satt dig i situationen. Jag tycker att du har inte längre över på mig. Du får ju tänka att det kanske finns en anledning till att det blir som det blir. För eftersom du inte ens vågar ta det här samtalet med mig, du gör det via... Men fy fan, stå upp för vad du har gjort istället nu, Lola. Fan, du har varit otrogen. Ja, men du ser, han är inte en man som vill ta det här samtalet med mig. Vem är den här jävla Fredrik? Ja, det där vill inte... Det har inte du med att göra. Nej, okej. Har jag inte det? Åh, vad irriterad jag blir! Du är för fan tillsammans med mig. Hon har lagt på. Fan alltså! Du är... Nej, nu... Vi kör alltså, man vågar vara dryg efteråt, alltså. Liksom. Du, Simon, det där... Gör slut med den där alltså, verkligen. Jävla tjejen, alltså. Häng kvar, vi snackar mer. Det här är Power Morgon.